Vi går väl mot ön. Jag har redan där har vi ön. Pappa, jag har redan ingen röst kvar. Just det. Kolla här. Pappa, får jag gå här? Kolla här nere. Ja. Värsta kyrkogård. Va? Värsta kyrkogård. Ja, Ja, det är ju mäktigt. Fan vad det är bra gjort. Nej, det där åker jag inte med. Sommaren.
Nej, det där åker inte jag med.